Vi har ett gemensamt problem här i Sverige. Hjärt- och lungsjukdomarna. De senaste 100 åren har vi fått allt längre och friskare liv. Men nu har trenden vänt för flera av de här sjukdomarna. Därför ber vi om din hjälp. För problemet går att lösa. Om vi bara gör det tillsammans. Stöd forskningen du också. Bli månadsgivare så får du vårt hjärta.